Hej och välkomna till Meet the Locals. Idag är vi på Linnéplatsen i centrala Göteborg. Och vet ni vad? Vi har snö, det är helt fantastiskt. Och vi ska träffa Cecilia som kommer ta oss runt Linnéstaden och Haga. Och jag har hört att hon är en pärla på att hitta udda historier. Så häng på! Hej! Hej! Cecilia! Jajamän, hej Anna! Kul att vara här! Ja, kul att se dig! Vad ska vi hitta på idag? Idag ska vi vandra i Göteborg, prata om lite udda fakta, vanliga ställen men lite udda fakta. Och vi börjar i Slottsskogen. Fantastiskt, jag hänger på dig! Jättebra, då kör vi! Jag ville bli en local för att jag älskar Göteborg, det här är min hemstad. Men så älskar jag även lite udda fakta om städer där jag har antingen bott i eller jag har besökt. Det där med att gå på en guidad tur med någon som bara visar samma gamla ställen om och om igen. Visst, det är ju kul och kanske givande. Men jag tror att de där udda små sakerna om ställen intresserar mig mer. Och det finns väldigt mycket i Göteborg som är lite udda. Så nu går vi på gamla jaktmarker har jag hört. Jajamän, det stämmer. Det här var kungens jaktmark. Det var bara han som fick vistas här. Men efter några år så blev det väldigt mycket press från folket för det fanns ingenstans att ta vägen. Så han öppnade upp det för det fina folket. Då kunde man vistas här inne. Men det är klart, det var ju inte rättvist mot resten av populationen. Så småningom så blev det öppet för alla. Alla är välkomna, gamla som unga, ingenjörer som nyutexaminerade eller gymnasister eller vad som helst. Bara man har ett verkligt intresse av att vandra runt och upptäcka den här staden. Vi börjar på Linnéplatsen och jag berättar lite om Linnégatan när vi tar oss neråt mot Järntorget. Väldigt intressanta saker att berätta om Linnégatan. Sen efteråt så stannar vi lite där och berättar lite om självaste Järntorget. Vi går vidare till de mest ikoniska ställena i Göteborg. Haga, domkyrkan, det finns väldigt intressanta saker att berätta om domkyrkan. Sen brukar vi ta oss upp till saluhallen, men det beror på även vem det är man vandrar med och dess intresse. Så är man intresserad av att vandra, titta in på saluhallen så gör vi gärna det. Efter det så fortsätter vi på Avenyn längst upp mot Götaplatsen. Och där finns det också massa udda historier att berätta. Förhoppningsvis har vi hunnit fika också. Det är en del av turen, en svensk fika som vi är väldigt kända utomlands för, den svenska fikan. Så det gör vi också. Kolla där med bollen där uppe. Den är fin. Fin fasad. Så vad är dina intressen, Cecilia? Mina intressen? Jag gillar att laga mat, jag gillar att resa, jag gillar att upptäcka nya ställen, jag gillar att läsa, skriva och såklart vandra. Min mamma sa till mig en gång att det jag var bäst på i livet var faktiskt att plugga. Och det är sant, jag älskar att lära mig nya saker. Så det försöker jag göra så gott som varje dag. Julen är här. Och hundarna? Titta vad gulligt! Är inte det där Dumbos mamma? Då är vi på Järntorget. Järntorget fick ju sitt namn för att här fanns ju den enda vågen som man vägde järn som Sverige exporterade utomlands. Och alla exportörer skulle komma hit och väga i och med att man skulle betala skatt för det här. De 5 statyerna som vi ser här runt behållaren i mitten, de representerar var och en av de 5 kontinenterna. Så vi har Asien, Afrika, Oceanien, Amerika. Och då får vi gissa lite vem är vem. Vem representerar vad? Ja, det här är Vanity, spegel. Jajamän. Det är Europa. Woho! Poäng på det, det är inte många som gissar rätt. Okej, vad har vi kvar då? Akta,
Jag älskar ju att resa och sen hade jag ju turen att jobba på SAS, Scandinavian Airlines, så jag har rest runt lite i Europa med barnen. Såklart är ju favoriten hem till släkten i Venezuela och nu på sistone har jag upptäckt en speciell pärla i norra Spanien som heter Camino de Santiago, där jag dessutom fick tillfälle att driva en bed and breakfast. Så den kan jag rekommendera att utforska. Vilka språk pratar du? Jag pratar 3 stycken språk. Svenska då är modersmålet. Men jag har ytterligare ett modersmål, spanska. Jag har bott i Venezuela mer än hälften av mitt liv. Så bienvenidos a esta caminata conmigo por Gotemburgo. La van a disfrutar, es una ciudad muy muy bonita. Bienvenidos. Sen pratar jag även engelska. Jag har varit engelska lärare i många år. So for you English spoken people, you're also welcome to do this walk with me around the city. Welcome to Gothenburg. Okej, tack så jättemycket för idag, det var en helt underbar dag. Tack själv, det var jätteroligt att vandra runt med dig idag. Vilken fantastisk dag vi har haft med snö och jultema. Jättefint. Tack så hemskt mycket. Ha det så bra, god jul! Detsamma, god jul! Hej då! Vilken fantastisk och annorlunda dag jag har haft i Göteborg med snö och allt. Och jag har träffat Cecilia, helt underbar, och jag har lärt mig så mycket om Göteborg som jag inte visste innan. Du ska också träffa Cecilia på Meet the Locals. Ha det bra, hej då!